Takeover, what up, vlog. Joel, pausa musiken. Hej, Barncancerfonden ringde mig för någon vecka sedan och frågade. Hej. Det var en vakt som stod och stirrade på mig när jag vloggade. Han bara, hej. Barncancerfonden ringde mig för någon vecka sedan och sa, vill du med på Marcus Martinus konsert Globen med cancersjuka barns syskon? Och jag sa, ja, det vill jag. För det första får jag se Marcus Martinus live och så får jag vara där med några som kanske tycker att det är väldigt kul att vara där. För att de inte alltid mår så bra. Och de blir ofta bortglömda eftersom det är deras syskon som är cancersjuk och får allt ljus, vilket är bra såklart, men syskonen kanske inte alltid mår så bra av det. Så att Barncancerfonden hittar på något kul för dem och det är Marcus Martinus konsert som är idag. Och i slutet av dagen kanske det händer något lite speciellt. Ska jag gå live på YouTube? Jag kan gå live. Ja, ska du gå live nu? Ja, jag går live. Men det är roligt det. Ja, det gör vi. Då måste jag ha någonting på huvudet för jag ser ut som shit. Ska jag köra? Ja, men jag vet inte. Ja, men mössa kan jag ha på mig, det funkar. Gör vi nu? Vänta, går den ut direkt då eller? Så ja! Sen live! Shit, vänta. Nu blir jag lite nervös, ska vi alltså vara live nu? Vänta, vi behöver bra ljus. Hello there everybody! Ja, vänta, nu fick jag en notis, är det att du är live? Jag fick en notis på min mobil att du är live. Jag fattar inte, vadå rotera enheten? Men rotera, så. Så. Ja, så, och så tryck. Vad fan? Livestreamen på Joels YouTube-kanal misslyckades totalt. Så ja. Nu är vi live på min musical. Eller vad heter det? Lively heter det. Ja, ja just det, inte musical. Så vi är ute nu och det är liksom, det är bara kallt. Det är verkligen, ja, och vi vet inte vad vi ska göra. Och vi är en bit ifrån hotellet nu, så jag vet inte vad. En bit, vad vi, ja. En sekund. Men ska vi bara göra så att vi går och fikar då eller? Efter att ha sprungit och letat efter café i typ en timme ute i kalla Stockholm, så hittar vi äntligen ett café. Mysigt va? Ja. Och vi har blåbärspaj, hur gott som helst. Skål Joel, sluta med mobilen, vi sitter här. Men jag måste swisha dig. Johannes ringde precis, vi ska få se hans lägenhet. Woho! Oh hell no, wow yeah! Vi dog insen. Det är så orange här inne, shit. Det var smutsigt på bakryggen. Ja, välkomna. Thank you. Åh, fy fan vad stort! Wow! Johannes! Åh, oh, jävlar vilken nice lägenhet. Det är jättestort! One second with you. Jag hittade mig själv! Så det är musik när jag kissar också alltså. Nice! Vi ska ha... Vilket håll? Där. Okej, vi är utanför Globen nu. Fett mycket folk. Och Joel är så här snäll, så han följer med mig fast han inte ska in på konserten. Han bara hänger med. Jävla underbar vän. Hej, hej. Hej. Ja. Tackar, tackar. Hej, hej. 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 Tack så jättemycket. Hej då, Joel. Hejdå! Okej, nu ska jag in här. Hej! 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 Manfred är bäst för honom! Ja, eller hur? Följ med! Prenumerera på honom! Åh! Vad mysigt! Vad mysigt, eller hur? Ja. Alltså, det var underbart. Vi är på en liten VIP-lounge här allihopa. Och här sitter det så här mysiga såna här. Så här har vi massa snacks. Gillar du Marcus Martinus? Ja, de är duktiga. Gillar du Marcus och Martinus? Ja. Vi älskar Marcus och Martinus och Manfred! Följer vi? Så vem ska mer följa oss på Musical.ly? Ska jag följa er allihopa alltså? Men snälla! Oh my god! Hej allihopa på YouTube! Hej hej! Hej hej! Manfreds kanal är bäst! Ja! Ja, Manfreds kanal är bäst! Ja, det är bra! Det är bra! Ni måste like den här videon! Ja, det, visst, det måste ni ju! Nu ska vi göra Musical.ly här! Vilka rörelser kör vi nu då? Ska vi? Okej, vi kör så får vi hoppas att det blir bra. Vi kan ställa typ. Det blir bra. Blir den bra tror du?
Vad sa du? Hur gammal är du? 17. Ja. Jag är inte 18. Nej, du är inte 18. Jag tror att tänka. Ja. Jag kan ta en cola då. Jag är inne på toa nu. Marcus och Martinus kommer snart komma hit och överraska barnen. Jag vet redan om det. Men de kommer om bara några minuter och överraska alla barnen här, vilket kommer bli grymt. Jag pratar tyst för att de är precis utanför här. Nu kommer Marcus och Martinus när som helst. Tyckte ni konserten var bra? Ja, jag tycker den var jättebra. Ja, men hur bra då? Det var svinbra. Bra. Ja, bra. Får jag sitta här? Får jag vara med på gruppbilden? Ska du sitta i mitten? Får jag sitta här? Hej! How are you? Good morning. Good morning. Bra! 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 Vloggar du? Kul att ta din YouTube-kanal. Subscribe! Inte ta min vlogg! Jo! Okej, så nu har vi nettopp kommit... Event. Lightning. Oj, shit. Hallå. Subscribe till Marcus och Martinus. Din YouTube-kanal, du finner den under linken her. Link i beskrivelse, sjekk ut vår kanal. Subscribe til han også. Ja, subscribe til han også. Vi ses, ha det! Ha det!